står vi i kön till butiken Hello Boba. Vi vet ju inte riktigt vad det är, men du har ju sett en massa videos på det. TikTok. På TikTok, ja, bland annat. Så vi får se. Jag har ju sett den. Så Hello Boba på TikTok. Kom nu. Ja. Hello Boba. It's happening. Nu är familjen Holmberg på besök på Hello Boba i Sjölunda. Och vi ska beställa. Yes, vad vill du ha? Om vi har något med jordgubb. Vi kan kombinera en strawberry milkshake med jordgubbs mjölkte. Ska vi lite kolla? Ja. Ja, det kan vi. Om vi har något choklad. Jag tror choklad har vi sådär. Var det? Vi bara besiktat. Ja. Men det är lite mer stor, det är inte mjölkte. Nej. Ja, men vi kan testa den. Testa en sån. Ja. Vi testar båda. Alltså de här som man tryggar på. De små kulorna. Ja, det är de som är... Men vi måste ha varsin också, älskar. Vänta. Ska du ha någon? Ja, jag måste testa. Är något gott? Vad ska jag ha för något, tycker du? Vad rekommenderar du till mig? En classic black milk tea är väldigt gott. Ja, då kör vi på det. Ja, toppen. Då vet vi det favoriten. Men, ja, en stor kan jag ta. Ja. Vi kör på den bara. Ska du ha tre stycken? En sån och två barn, ja. Tre sånt. Ja, supergott. Var kommer det här ifrån? Vad är det för? Taiwan. Taiwan. Häftigt. Yeah, jag såg ju katten, men det är originalet då. Ja, precis. Ja? Det är originalet. Tjut. Jajamän. Toppen. Tack, tack. Okej, okay, då kör vi så här, hörni. Vad säger ni? Spännande. Vänta på dig, Boba. Sitter vi här från Taiwan. Och då har vi... jättehäftiga saker, en massa goda saker som dans ihop till en liten kopp. Och, här är det gott, det är gott. Här kommer den. Aha, det var inte. Less ice. Ja, en riktiga sugrör. Känn på dem. Och pappa man inte av varsin. Riktiga sugrör. Ja. Ja, pappa och mamma tar sig där. Vi kanske skulle beställa 4 stycken, va? Hur ser du? Ja. Jo då, han vet vad vi beställer. Ja. Pappa, visa bilden. Nu är det era som kommer. Ja. Där kommer de tjejerna här. Ja, det är min. Super. Det är riktigt, riktiga grejer. En strawberry. En strawberry där. Och så en klassisk till här nu. Så. Toppen. Super, super gott. Lite kärlek ibland. Så är det när man jobbar. Så är det. Kolla. Tack till dig. Tack så mycket. Till dig. Ja. Till mig. Till pappa. Och så har vi en vaskant där som vi går. Ja, vi har tagit. Okej. Tack.
Yes, och då kör man bara... Så det är din kaffe? Då kör man bara smack. Nej, så kommer en choklad med skatt. Det kommer din choklad. Öppna inte dem igen. Det var den här speciala som vi fick. Det var kockens special. Kockens favorit. Kockens favorit var det? Ja, på gott. Ja. Vi kan ställa det bort och sen kör det. Så tar vi... Ja, min syra. Det var min. Ja, det är min. Det är min. Ja. Det är min. Ja. Kan du säga att pappa ser lite mörkare? Ja, den är ju stråbör, den är ju kaffe. Och det tyckte jag också. Det är kockens special där. Det är kockens bästis. Om du lägger dem sedan. Är det där min? Ja. Men där kommer jag på killen. Oj, det är mer. Titta nu så. Titta. Ja. Titta. Vad heter den, sa du? Messy Chocolate Cup. Messy Chocolate Cup. Så det var ju vår special här. Okej, då får vi den här kalorna. Vi har precis köpt våra första. Det var jättegoda.